De svåraste striderna för Ukraina just nu är fortsatt i staden Bachmut i östra Ukraina. Det sa president Zelensky i ett tal under tisdagskvällen. Провів сьогодні чергове засідання ставки. Знов у розширеному форматі доповідали ГУР, Міністерство оборони, главком, командувачі напрямків. Детально займаємось ситуацією на кожному з фронтових напрямків. Найтяжче, як і раніше, Бахмут і бої, що мають значення для захисту міста. Emily Svensson, du är på plats utanför Kramatorsk i östra Ukraina tillsammans med fotograf Nora Savosnik i närheten av frontlinjen. Hur skulle du beskriva situationen där just nu? Det är väldigt intensiva strider. Vi besökte frontlinjen igår och följde med soldater där det var väldigt intensivt, bland annat med drönare, soldater som höll på med drönare och höll på att se var ryska styrkor rörde sig längs den här frontlinjen. Där såg vi också hur granater föll runt omkring oss. Det var smällar hela tiden i den här skogen där vi rörde oss med stridsvagnar, och vi hörde även någon slags maskingevär och inkommande splitter och granater. Men de soldater som vi pratade med på plats, de sa att det här var helt vanligt. Det är just nu pågående dag och natt. Och de märkte verkligen av den här offensiven som man har sett från ryska styrkors sida nu. Att man har trappat upp kriget under februari månad och de senaste veckorna här. Och Emily, ni har ju besökt ett militärt träningsläger. Kan du berätta lite, vad tränas de i där? Ja, vi var på ett träningsläger för soldater idag där de tränas just för att gå till frontlinjen. Och det var allt från soldater som var helt nya i armén till de som var lite mer erfarna. Och vi pratade bland annat med Pavlo, 34 år, trebarnspappa. Han hade en 11-årig karriär bakom sig, men han hade aldrig varit i en het zon eller alldeles på frontlinjen. Och nu sa han att med 70% säkerhet så kommer han att skickas just till Bachmut som president Zelensky talade om. Och han sa att han var inte orolig, han gjorde det här för sitt land, men det var väldigt jobbigt att lämna sina barn hemma och en familj som är orolig för vad som ska hända honom härnäst. Mm. Vad är det för verklighet de här soldaterna ska ut i? Ja, men det är som sagt väldigt intensiva strider vid frontlinjen med konstanta smällar nu, och soldaterna för ryska styrkor försöker verkligen omringa Bachmut för man vill ha en slags symbolisk seger också. Man säger att Bachmut är inte särskilt strategiskt viktigt. Man har hållit på med intensiva strider där ända sedan i somras egentligen. Men Ryssland behöver en symbolisk seger och ukrainarna har än så länge hållit och tryckt emot och lyckats fortsätta hålla emot där så att de inte kommer in i Bachmut. Men just nu så är snacket här i östra Ukraina att det ser riktigt illa ut för Ukraina, även om ukrainska armén än så länge försöker måla som att det är väldigt svårt, så ska det enligt snacket här omkring vara ännu tuffare än man vill ge sken av. Så det är en väldigt tuff verklighet i Bachmut. Vi har sett bilder idag inifrån stan där folk sitter inne i källare, boende som är helt utan vatten, utan mat och instängda i källare och inte kan gå ut. Det är gatustrider för soldaterna och väldigt många dör där dagligen. Mm. Jag tänker på det också när du berättar om människan bakom varje person inom militären och alla som lever i det här nu. Hur upplever du att de delar det här som de går igenom under, på plats, de du träffar? Ja, men det är många som visar bilder på sina barn och de lyckas till och med ringa sin familj från frontlinjen och har ett slags dagligt liv. De har små
attiral små saker med sig också som, så de påminns om vardagslivet där hemma. Bland annat en soldat som vi träffade igår hade ett armband som han hade fått av sin mamma innan han åkte för tur. Så det är väldigt viktigt för dem att tänka på dem där hemma och vilka de strider för. Men en annan person som vi träffade idag, han sa att han inte hade några bilder på barnen på mobilen just för att han vill inte tänka på det där. Han vill bara vara här i nuet och inte tänka på vad som försiggår där hemma. Och du befinner dig just nu i Kramatorsk och jag ser att det finns sandsäckar bakom där. Kan du berätta om platsen du är på nu? Ja, precis. Jag befinner mig utanför Kramatorsk och man lägger såna här sandsäckar framför fönster exempelvis. Man gör det också kring statyer och det gör man för att skydda vid en eventuell attack. Så att det inte blir glassplitter överallt in i en byggnad exempelvis. Det är också helt kolsvart här runt omkring mig som ni kanske ser. Och det här gör man ju också för att det här är ett område som utsätts för missilattacker då och då. Och vi fick faktiskt en tillsägelse en gång när vi hade lämnat ljuset på när det var mörkt. Just för att det ska vara mörklagt, det ska inte bli ett mål för raketer. Så man har det kolsvart här, det finns en sandsäckar, man har installerat, man har spikat för många fönster också har jag sett på bland annat butiker, hotell, bostäder utifall det skulle komma en inkommande artillerield. Och du har rest genom Ukraina de senaste dagarna och träffat inte bara soldater utan vanliga människor. Hur lever folk just nu? Ja, det beror verkligen på var man bor. För många så fortsätter ju livet nästan som vanligt. Trots att det finns det här överhängande hotet så är folk ute och cyklar. Det är barn ute och samtidigt ser man de här mindre byarna alldeles nära frontlinjen där ryssarna tidigare hade ockuperat marken som kanske frigjordes av ukrainska styrkor i höstas så som Lyman som vi besökte igår där det verkligen en hel by i totala ruiner. Även där så fortsätter folk leva men det finns många av såna här de här småbyarna som ukrainska styrkor tagit tillbaka där det fortfarande inte är vatten, det är svårt att få tag på mat och det är verkligen grushögar. Stort tack för det, Emelie Svensson på plats utanför Kramatorsk i östra Ukraina. Följ allting som händer kring kriget i Ukraina på vår sajt aftonbladet.se. Nu tackar vi för oss.